Oh, io brukar använda chilisås. Det är bäst. Det är med salt och citron. Ja. Ja, sweet chili. Ja, sweet chilisås. En maträtt som heter korma sabzi på persiska. Jag är inte så exotisk på mat och sånt där, men jag brukar bara köra mina ingredienser. Det blir lite starkt i maten och så. Hur brukar du som tittar pigga upp vardagsmaten? Skriv i kommentarerna.